Hej och välkomna hem till vårat kök. Idag blir det en ny grillvideo och idag så ska vi göra beer can chicken. Häng med så får vi se hur det slutar. Jag har gjort det två gånger förut med varierande resultat. Så jag tänker idag blir det tredje gången gilt. Nu sätter vi igång. Här har vi ju huvudpersonen för dagen. En gårdskyckling från Solberga i Jo. Vi ska ta och skölja av han först. Plockar ur han ur påsen och så tar jag han under kranen och sköljer av han. Förberedelserna. Jag tänker mig, vi ska skiva ner en vitlök och så ska vi ta en tunna skiva utav smör som vi ska trycka upp under skinnet på den lilla kycklingen. Och så saltar vi och pepprar den bara. Ja, du vill ju få in smöret för att få en god yta under skinnet som tränger sig in lite i köttet. Det är ett försök till att få lite mer smak där. Så vitlök är alltid gott, tänker jag. Så gör vi lite skivor på vitlöken också. Vi ska ju ställa Pippi så här, tänker jag, i vår hållare. Så vi försöker trycka in lite smör och vitlök under skinnet. Jag tar de stora bitarna. Pressa ut lite grann. Med vitlök. Det går jättebra att få in där. Så tar vi lite salt och peppar på här också. Och nu ska vi lägga på någon mer krydda. Tror jag ska titta efter och se vad vi har till något. Vi hade ju tänkt ha klyftpotatis och lite currysås till. Så jag tänker att vi lägger på lite curry på lilla kycklingen. Så tar vi lite vanlig helig grillkrydda. Ta lite som deodorant under armarna här. Jag tar lite mer curry. Det luktar verkligen mycket curry. Ska vi förbereda själva, ja, vad ska man säga det? Beer can-formen. Den här är ju rätt käck för den passar och stoppa i hålet i själva Weber-grillen. Har en slatt öl där. Det var inte så himla mycket att komma med, så att vi får väl öppna en till då. Nu finns ju risk att den här kan gå åt den också. Så, mer får han inte. Och så ska resten. Så, blir jättefint. Så, nu har Pippi satt sig. Jag har ju även stoppat i min termometer så att han når insidan på lårbenet. Det finns lite olika varianter nu på hur varm man vill ha kycklingen. Allt från 74 grader då upp till 82 grader. Så jag tänker väl någonstans där mitt emellan. Man vill ju inte ha den jättetorr, men den får ju absolut inte finnas något rött kvar i den, för salmonella vill man ju inte ha, eller något annat. Och samma sak gäller ju då skärbräda. Jag hade ju en liten sån där plastgrej ovanför min skärbräda när jag hade kycklingen där på. Håll isär de grejerna. Tvätta och diska knivar och allting sånt, så att du inte använder dem till något annat när du väl är färdigbehandlat kycklingen. Grillen är förberedd för indirekt grillning. Det är dags att gå ut och lägga på kycklingen. Grillen är en bit över 200 grader. Ta bort det här innerlocket. Indirekt grillning, jag har två grillbäddar vid sidan om. Vi ska fälla ner locken här och så ställa in kycklingen. Och så ska vi ha på lite rökspån naturligtvis. Så
Sådär, varmt och gott. I med baljan. Tar vi ut termometern. Och sen så gissar vi väl att det här tar en timme. Kommer rökspår. Hickory. Ta en näve varje sida. Så, får Pippi vara där ett tag. Och medan vi väntar så kan vi väl avsluta den här också. Åh. Så, det har gått ungefär hälften. Jag tänker att jag ska vre på Pippi lite grann. Jag får en annan del. Mot det som vätter närmast värmen. Och så lägger vi nog på lite mer rökspån. Han är 75 grader in till benet. Men jag har varit över med en annan termometer nu också. Och vi har en bit kvar. Jag gissar på att vi har en 20 minuter till kanske. Fyra tar ju ena receptet. 75. Det stiger ju hela tiden i alla fall. 76. Ja, den får nog vara ett litet tag till. Det här blir ju rena horror-story. Så kanske blir bättre. 74 grader har vi längst in mot bröstbenet. Jag vill ha upp den några grader till innan vi tar ut den. Så den får stå en liten stund till. Då är det dags att ta ut Pippi. Som blev Pippi. Knapligt härligt skinn. Nu ska vi se om den smakar gott också. Så, titta. Jag bröt av ett ben. Lossa hur fint som helst. Ja, det här blev gott. Riktigt gott. God pepprig smak i skinnet. Det där kan vi snart göra om igen. Hörrni. Gillar ni att se det här? Prenumerera på kanalen. Man vet aldrig vad som dyker upp. Ja, det är inte så mycket annat att säga än. Och ha en fortsatt bra dag. Så syns vi snart i en ny video. Hej med er. Vad kan vi äta?